god morgon. Hej och välkomna till East Sweden Arena. Denna strålande, fantastiska, varma, soliga onsdag i Almedalen. Och bakom East Sweden ligger Region Östergötland, Norrköping, Linköping, Motala kommun, Linköpings universitet och Östsvenska handelskammaren. Och jag heter Karin Adelsköld, jag är moderator här hela dagen under alla våra spännande seminarier. Idag så ska vi ju prata om, eller just nu, om en liten stund, demokrati. Men jag vill också rekommendera de andra seminarierna vi har idag. Vi ska prata om näthandeln, vi ska prata om jämställt killsnack, är det möjligt? Och så undrar jag, hur många av er vet skillnaden mellan vagina och vulva? Räck upp en hand. Två, okej. Okay. Då bör ni komma i eftermiddag, för då ska vi prata om just hur mycket vi egentligen vet om det kvinnliga könsorganet. Det här seminariet filmas och sänds direkt. Så är det så att man inte vill vara med i bild kan man sitta absolut längst bak. Nu syns inte ni jättemycket ändå, man ser bara bakhuvudet, men jag vill upplysa om detta. Är det så att man vill synas i bild, då ska man gå många gånger fram och tillbaka här, för då kommer man med riktigt bra. Jag tror det var det vi skulle säga. Jo, vi har en hashtag också. Så ni får jättegärna kommentera, ställa frågor, lägga upp bilder. Och då är det hashtag East Sweden som gäller. Och nu ska vi prata demokrati. Detta vida begrepp som jag också trodde att jag kunde ganska mycket om. Men jag var i Aten förra veckan med mina tonåringar. Och vi satt vid foten i Akropolis. Och så sa jag, nu barn ska jag förklara vad demokrati är. Och så försökte jag förklara, de såg ut som två frågetecken. Och framförallt så undrar de, vad är skillnaden om man inte alla får vara med och bestämma? Hur såg det ut då? Och till sist så fick jag sitta och börja googla och för att liksom förklara systemet. Och det allra mest märkliga måste jag säga, det tyckte min son, det var att pappor också får bestämma i en demokrati. Vilket, men det är en helt annan diskussion. Vad är demokrati för någon som har aldrig upplevt det då? Det är ju en sak att ta det för givet som många av oss gör. Det är en helt annan sak att faktiskt aldrig har fått uppleva demokrati. Personer som kommer till Sverige från icke-demokratiska länder, de behöver introduktion och kunskap i hur det är att leva i en svensk demokrati. Men känner sig förortens unga inkluderade i det svenska samhället och den svenska demokratin. Ja, det är några av de saker vi ska ta upp idag på seminariet. Och vill ni kommentera eller ställa frågor så vifta så jag ser det. Först upp på scenen är två författare som har nyligen kommit ut med en bok som till och med ligger här, ser jag. Här ligger din plånbok. Ja, mm. Han är polis, att han kan lägga den vad som helst. Det lilla landet som kunde. Och vi ska prata mer om den. Ge dem en stor applåd. Mustafa Panshiri och Jens Ganman. Tack. Det var du som hade lagt den där. Ja. Mustafa, du är tidigare Linköpingspolis och en av få poliser med afghanskt ursprung. Och du reser just nu landet runt och utbildar unga nyanlända i hur det är att leva i ett demokratiskt samhälle som Sverige. Och har som mål att besöka alla Sveriges kommuner. Just det. Hur många har du arbetat av? Jag räknade till 186 nu. Ja. Så jag har några kvar. Ja, ja, men du börjar komma i mål. Ja. Ja. Jens Ganman, här har ni lite vatten. Tack. Du är journalist och tillsammans har du då skrivit den här boken. Berätta först, hur var det för dig, Mustafa, att komma till ett demokratiskt land som Sverige? Just det. Nej, men jag var 11 år gammal, kom från Afghanistan. Väldigt mycket var nytt. Alltså bara vad det betyder att leva i ett demokratiskt samhälle, sekulärt samhälle. Jämställdhet, jämlikhet. Men jag var också i en ålder där jag var mer mottaglig för information och nyfiken. Det var svårare för mina föräldrar. Men också vänner som kom när de var kanske 17, 18, 19. Ju äldre man blir, ju svårare är det. Men det är de här grundläggande kärnsakerna som jag tyckte var jättebra, men som jag kanske inte visste själva innebörden. Nej, jag tänker det, man är 11 år, du tänker, åh, det här var demokratiskt. Mm. Nej. Men kan du sätta ord på, beskriva hur det kändes? Hur kändes det att komma till Sverige? Var det liksom utifrån det här perspektivet med öppenhet och jämställdhet? Och... Nej, men jag minns det som att det var som att vinna på lotto. Vi var överlyckliga. Vi var i Afghanistan med Taliban-tiden och allt det där. Så det var ju verkligen, nu ska det bli bra när vi kom till Sverige. Så vi var överlyckliga. Mm.
Och dina föräldrar hade svårare att ta sig till det här. Vad beror det, eller hur? Berätta. Nej, men det finns vissa grundläggande värderingar som ibland krockar med värderingarna som finns i Sverige. Och det kan vara synen på individens rättigheter, jämställdhet, sekulära värderingar. Jag brukar säga det är som att man har lyssnat på klassisk musik hela sitt liv. Och så kommer någon och säger så här, nej, men nu ska du lyssna på hiphop. Ja. Det blir liksom svårt. Och de hade lyssnat på klassisk musik hela sitt liv. Men älskar man hiphop sen? Eller man lär sig leva med det? Man lär sig att acceptera det kanske. Ja. Att det är en del av livet nu. Ja. Du är runt och för, alltså du har gjort det här till en mission att föreläsa om. Varför? Därför att under 2015 så kom det 35 000 ensamkommande barn och ungdomar. Och jag var en av de få poliserna med afghansk ursprung. Så jag tänkte att jag kan åka runt och förmedla om vad det innebär att leva i Sverige. På mitt språk, som de här ungdomarna också förstod. Mm. Så väldigt grundläggande information om vad det innebär att leva här. Och för att de går igenom det lite det jag gick igenom när jag kom till Sverige. Man har 1000 frågor. Så jag ville vara där och svara på de frågorna. Hur blir du bemött? Vad är det viktigaste du vill säga? Ja, men när jag kliver in i ett rum så känner ju ungdomarna igen sig i mig. Och den här misstänksamheten kanske försvinner. Och de vet att jag har gått igenom liknande saker. Så kan vi prata om ämnen som kanske skapar friktion i början. Men vi kan lättare komma in i det för att vi känner igen varandra. Och än en gång, det är grundläggande saker som vad yttrandefrihet är, vad ett sekulärt samhälle är och varför det är så viktigt. Mm. Och varför är det så viktigt? Varför är det så viktigt? Jag tänker, hur förklarar man det för barn? Ja. Nej, men därför att många tycker att det är bra med jämställdhet. Många tycker att det är bra med yttrandefrihet. Men när jag sen förklarar att yttrandefrihet innebär också att man får kritisera religioner i Sverige, då är det en del som inte vill vara med på det. Och då får man förklara, nej, men det är också en del av yttrandefriheten att religionskritik finns i Sverige. Mm. Jämställdhet innebär att din syster eller din partner har rätt att gå till simhallen och bada i bikini. Mm. Jaha, det kanske man inte var med på. Så alla är för begrepp som jämställdhet och yttrandefrihet, men vad betyder de här begreppen? Vad betyder begreppen? Det rent konkret? Och har de olika betydelser i olika kulturer och olika samhällen? Mm. Jens, berätta om den här boken. Det lilla landet som kunde. Det var två frågor som vi tyckte saknades i debatten i huvudsak. Och det är de låga förväntningarnas rasism. Eller som det heter på engelska, the soft bigotry of low expectations. Och så, vad gör vi med de som absolut inte vill bli integrerade? Oavsett om det är Hells Angels eller om det är ett religiöst samfund. Så vi vill lyfta de två frågorna. Ja. Kan du förklara, vad menar du med låga förväntningarnas rasism? Det är när man har lägre förväntningar på människor som kommer från andra delar av världen och tycker att de kan man klappa lite på huvudet i många olika sammanhang. De behöver inte leva upp till våra lagar och regler, för det kanske är lite för krångligt för dem. Och då gör man dem, man förolämpar dem till att börja med, och sen gör man dem en väldigt otjänst också. För att förr eller senare måste ju alla som kommer till ett nytt land till slut underkasta sig de grundlagar som finns där. Och om man fått lära sig fram till dessa att det är inte så noga med dig för du kommer från ett annat land, utan du får lite andra premisser till att börja med, då blir det väldigt mycket att ta igen sen. Men är det så? Har vi lägre förväntningar på? Alltså vänstern har ofta det. De har ett ganska taskigt kolonialtänk när det gäller invandrare, har jag märkt. Där de gärna, det blir lite professor Higgins i My Fair Lady, och man ska lära dem att säga den spanska räven rev en annan räv. Och man gör det med otjänst, och det är förolämpande att hålla på det där sättet. Men den här frågan debatteras väldigt sällan i Sverige. Så att jag förstår att du frågar, för att det gör nästan alla när vi tar upp det här. Mm. För de har aldrig hört det här. Och när man säger att du gör det också skyldig till rasism, fast den är omvänd, då blir folk lite sådär, nej, jag är inte rasist. För det kan man bara vara på ett sätt. Jag kan ge ett konkret exempel där. Under mina föreläsningar när jag pratar om det här med att man har rätt att kritisera religioner, så jag brukar ge ett konkret exempel, och då brukar det bli Lars Vilks, som än idag lever i skogen med livvakter, och vi får betala 12 miljoner till hans skydd. Men då brukar jag mötas ibland av de som jobbar med gruppen, alltså schyssta människor som säger att, men han var ju en idiot, han var ju en rasist, han var ju främlingsfientlig, den här Vilks. Han får skylla sig själv att han bor där i skogen. Och då brukar jag säga så här, men vad säger det argumentet
om de människorna som kommer till Sverige, om nyanlända, om muslimer. Att de är lättkränkta människor, de förstår inte satir, de förstår inte skämt. Så om inte vi respekterar dem så kommer vi att leva i skogen med våra livvakter. De är så arga och lättkränkta. Men en liknande argument får man inte höra om Monty Pythons Life of Brian. Då får man acceptera att när man kristna, de är vuxna, de fattar satir och skämt. Vi får liksom, de får lära sig att leva i ett sekulärt samhälle. Men den här gruppen måste vi akta oss för de är ganska galna. Och det är den här sortens välviljans rasism som jag vill komma åt och säga så här. Ska vi leva i ett samhälle, då måste vi ha samma förväntningar på alla människor till att börja med. Mm. Leif G.W. Persson skrev en superkorkad grej apropå det där Expressen. Om Vilks, att kör ut honom och ställa honom på torget i Rinkeby så får han se vad som händer. Och det är ju typiskt Leif G.W. var lite sådär macho. Men det han säger mellan raden är att de som bor i Rinkeby, de är vildar. Och det kan lika gärna vara så att om du hade kört ut och ställt Lars Vilks på torget i Rinkeby att ingenting hade hänt. Eller att några hade tyckt att det hade varit förolämpande. Och andra kanske tyckte, ja, där, jag känner igen dig, jag håller med dig. Mm. Och det är ett paradexempel på de låga förväntningarnas rasism. Mm. Är det ett stort problem? Jag tänker att vi har så många också faktiska problem med ja, men de hänger ihop. Ja, och, men de hänger ihop. De hänger ihop. På vilket sätt? Ja, därför att integrationen, om den ska fungera, då, det är därför jag har den här lite provocerande t-shirten, fel värdegrund. För att då har du ännu någonting som strular till det för många människor som kommer hit. Att först, här har du grundlagarna, lägger vi dem i knät på dem. Det här ska du följa. Sen om du ska gå och köpa en korv, då har korvkiosken en egen värdegrund. Och sen har SJ en värdegrund. Och så är det värdegrunder överallt. Och många människor som kommer till Sverige, det är ett helt nytt koncept för dem. Mm. De har svårt nog att förstå liksom, hur samhället fungerar i grunden. Och så lägger vi på toppen av det här värdegrundsbabblet som jag kallar det. Då gör vi dem en otjänst och det blir svårare för dem att komma in i samhället. Trots att det är en välvilja från oss att vi vill att de ska förstå det här svenska konceptet värdegrund. Men för många så blir det bara komplicerat. Alltså, vi har en värdegrund i Sverige. Det är Sveriges grundlagar. Mm. Vi har en värdegrund, det är diskrimineringslagen. Vi behöver inte föräldrabalken. Föräldrabalken. Ja. Men går det att skapa någon slags gemensam demokrati? Alltså kan vi tillsammans, eller värdegrund, eller behövs det diskuteras mer? Vi har grundlagarna. Ja, och det ska räcka. Och vad är en gemensam demokrati om man får ställa en motfråga? Ja, det vet jag inte. Jag tänker att, jättebra. Winston Churchill sa så här, demokrati är inte något speciellt bra koncept, men det är det bästa vi har. Ja, just det. Och det ligger rätt mycket i det. Och ja, men jag menar nog mer värdegrund än demokrati. Att alltså, ska Sverige anpassa sig också? Finns det, är det till så vad? Att vi skapar ett nytt samhälle där nya strömningar skapar en ny värdegrund. Vi kan sträcka fram en hand till människor som kommer till Sverige och vill bli en del av det svenska samhället. Men anpassa sig ska vi kanske i regel inte göra. Men vi kan sträcka fram en hand. Kan man komma till Sverige och bo här och fira Ramadan, fasta, Eid. En flicka som kommer från Afghanistan och har under hela sitt liv gått omkring i en burka. Om hon kommer till Sverige, ska hon på en gång gå till simhallen och bada i bikini? Eller får hon ha på sig en burkini kanske? Det är att sträcka fram en hand. Men ska vi ha separata badtider? Okej, det kanske vi ska diskutera. Är det, för då har vi börjat anpassa oss mer. Vi kan ha en öppen dialog om det till att börja med. Vad vill vi? Vad tycker majoritetssamhället? För ofta är en fokus på vad minoriteter, vad de har för rättigheter. Men det finns också en majoritetssamhälle som kan tycka att, men vi då? Mm. Vad tycker ni om debatten? För ni säger själva att ni tar upp sånt som folk inte vågar prata om. Vilket för övrigt flera gör ur olika perspektiv. Men vad tycker ni om debatten vi har nu? Jag tror inte det är så mycket att folk inte vågar prata. Det har vi nog passerat för länge sedan. Det är mer att folk ibland inte förstår frågorna som exemplet med de låga förväntningarnas rasism. Man kanske aldrig har hört talas om det. Mm. Och även frågan, vad gör vi med dem som inte vill, som absolut motsätter sig att bli integrerade på något sätt och kanske till och med aktivt motarbeta det. Där måste politikerna ha en plan och den skickar jag vidare till Ylva Johansson för den är förmodligen väldigt aktuell för henne. Mm. Så jag tycker debatten är förvirrad i många fall och folk
många, jag är säkert en av dem, många uttalar som saker som de egentligen inte har koll på. Och då blir det en ond cirkel, liksom, att det blir mer förvirring och vi fastnar i det här semantiska, att vi gärna pratar om, du använder fel ord, vi säger inte så, använd det ordet istället. Ja, och så det. Skjuter man den konstruktiva debatten framför sig. Jag vill bara gå lite mer in på det här med, vad gör vi med de som inte vill integreras? Så integrationsfrågorna är nu på tapeterna och alla politiker och även vi pratar om det, vare sig vi vill eller inte. Men föreställningen är att alla vill integreras. Och vi ska hitta de bästa åtgärderna för att integrera människor. Men vi ställer oss frågan, men de som inte vill då? Alltså de som bor i Sverige vill ta del av statliga medel, kommunala medel, men som samtidigt aktivt arbetar mot integration. Inte vill bli en del av det svenska kollektivet, sekulära samhället. Vad gör vi med dem? Och det behöver inte vara nyanlända eller andra generationer. Det kan vara medlemmar i Hells Angels. De vill inte heller integreras. Så den här frågan vill vi gärna lyfta och ha en ärlig dialog om. Är det ett stort problem? Ja, därför att när det går riktigt illa, när man inte vill integreras, då kan man ner till Syrien och skära av halsen av yazidiflickor. Så vi måste diskutera det. Det finns de som inte vill, som inte tycker att de demokratiska värderingarna i Sverige som råder är någonting som passar dem. Och då blir ofta svaret mera utbildning. Ja, men det finns de som har utbildning, som vet vad demokratiska värderingar är, men som ändå aktivt inte vill bli en del av dem. Och där har du också ett exempel på låga förväntningars rasism, att vi har en ryggmärgsreflex att tänka att om inte de förstår demokrati, då är det nog för att de är lågutbildade och då måste vi utbilda dem och lirka lite mer om. Vi ska prata om det. Nästa talare ska berätta om hur det ser ut. Vi slänger oss lite slarvigt med förortsungdomar, men som faktiskt, som du säger, som är ute och föreläser om det här, faktiskt inte vet. Men vi ska återkomma till det sen. Vi måste ju ha frågor och kommentarer, synpunkter i publiken. Landet är alla överens. Här har vi... Vi börjar med dig, Kurt. Du ska få en mikrofon här. Presentera dig gärna om du vill och vågar. Nu ska vi se mikrofonen här. Varsågod. Nej, det gick inte heller. Där. Ja, jag kommer från arbetsmarknadsförvaltningen i Stockholms stad och jag vill bara säga att jag tycker det är grymt att ni lyfter de här frågorna. Jag har ingen fråga, jag vill bara verkligen säga att det här är jätteviktiga saker att prata om. Jag har exempel i en person som jag känner som jobbar som lärare där rektorn anpassar att man inte behöver vara i skolan på fredagar och såna här saker. Och det är jätteviktigt att ni tar upp det här. Och den rektorn, jag ser ju det här också när jag är ute och reser, det är inte att den rektorn är ond, utan man vill väl, men det blir en slags alltså det blir andra förväntningar på just den gruppen. Och det blir ett sluttande plan där man halkar bakåt hela tiden och man hela tiden ska göra specialeftergifter för olika specialgrupper i samhället. Det är bra ibland och vi ska ha diskussionen alltid om sånt. Men om vi konsekvent gör det och hela tiden att det är majoritetssamhället och grundlagar andra som får stryka på foten, då halkar vi baklänges utan att vi kanske märker det. Ja, det är precis det. Och det är jättebra att ni lyfter det här. Fortsätt med det. Tack. Vi har precis... Helena Oskarsson heter jag och jag har tagit hand om en ensamkommande flykting. Han har bott hos oss. Och jag tänker på det här med värderingar. Alltså svenska värderingar svänger vi oss med hit och dit. Vad är det? Vi är ganska ovana vid att prata om det själva. Mm. Tror jag är ett problem. När det kommer ganska värderingsstyrda personer till oss och så säger vi okej, välkommen till Sverige, det här är våra värderingar. Men vi vet knappt själva vilka de är. Vi säger att jämställdhet är viktigt, men har vi det då? Vi säger att män får inte slå kvinnor. Nej, det är ju inte så att det började när det kom nyanlända till Sverige. Utan vi har ju kvinnomisshandel. Alltså, vi behöver ju prata om värderingar och jag tror att det är jobbigt för oss. Hur har du löst det i ditt fall? Hur har du förklarat? Jag har förklarat, vi har dialog. Jag måste säga att jag har lärt mig väldigt mycket. Det är inte så, han är en väldigt intelligent person som är van att klara sig själv. Har varit föräldralös. Han är ju extremt receptiv till hur han bör agera för att få vara med även när han bodde i Iran och även nu. Så att det är en dialog som är ganska spännande och man får syn på sina egna värderingar. Så att jag har fått jobba med mina egna värderingar och också vara tydlig med dem. Mm. Det tror jag vi behöver göra i Sverige. Ja. Nej, men jag tror att det
det du sa nu, alltså vad är svenska värderingar? Jag själv använder mig inte av det begreppet därför att det blir, då stannar diskussionen, det blir en metadebatt om vad svenska värderingar är. Så jag brukar istället säga värderingar som råder i Sverige, och det tror jag många känner igen. Vi är för jämställdhet. Det betyder inte att vi är 100% jämställda, men vi tycker det är viktigt. Vi är för jämlikhet och sekulärt samhälle och så vidare. Och vi kan heller inte, jag förstår precis vad du säger, men vi har också en tendens att relativisera bort saker. Att om någon slår den, ja men det gör vi i Sverige också. Engelsmännen säger two wrongs don't make a right. Så vi har den här relativiseringssjukan också i Sverige. Att om någon gör någonting dåligt, då ska vi gärna, ja men det gör vi också. Men det, saken blir inte bättre av det. Så. Vi har en, ja vi behöver prata med dem. Vi har en till fråga här, sen så måste vi tyvärr knyta upp säcken. Ja. Hej, jag håller med. Jag tycker att det är väldigt viktigt ämne. Och att det är bra att ni diskuterar det. Jag tänkte på det ni sa om separata badtider till exempel. Ni tror, jag undrar, hur tror ni att det kanske eventuellt bidrar till ett utanförskap där det kanske blir kvinnor som istället väljer att inte bada och inte lära sig att simma? Alltså, så här, frågan är inte svart och vitt. Utan vi vill ju att alla som kommer till Sverige lär sig att simma. För det är ju jätteviktigt. Men frågan vi bör ställa oss är, hur mycket ska svenska samhället behöva sträcka fram en hand i de här frågorna? Alltså, var går gränsen? Hur lång är den här handen? Okej, gick gränsen vid separata badtider? Varför inte i framtiden separata kontorstider? Det finns de som inte vill vara i kontoret med män. Så ska vi göra det också. Var går den här gränsen? Hur lång är handen? Och så ska vi ställa oss en till fråga. En person som kommer till Sverige och vill bli en del av vårt svenska samhälle, hur mycket ska hon behöva anpassa sig? Var går den gränsen? Ska hon äta kött och fläsk varje dag? Alltså, de här två frågorna ska vara levande hela tiden. Det är ge och ta. Och så jättekort tror jag att det blir oerhört förvirrande när folk kommer till Sverige och så säger vi kan tänka oss ha separata badtider för män och kvinnor, men vi har könsneutrala toaletter på samma badhus. Men vad är det vi måste börja? Vi måste tyvärr avsluta nu, tiden rinner iväg. Var måste vi börja någonstans för att komma till rätta med det här enligt er? Lämna den semantiska... Köp era bok. Ja, men som Mustafa sa, lämna den här metadebatten om hur vi får säga saker istället för att prata om de konkreta problemen. Sen om någon ibland använder fel ord, det må vara hänt, men vi kan inte fastna i den semantiska debatten hela tiden. Och ska vi leva i ett mångkulturellt samhälle som vi vill leva och vi har sagt det i många år, då måste det mångkulturella samhället också ha en gemensam kultur. Och i den gemensamma kulturen måste vi vara överens om vissa grundläggande saker. Till att börja med Sveriges grundlagar. Diskrimineringslagen. Det måste vi alla vara överens om. Sen kan vi äta vad fan vi vill hemma. Det spelar ingen roll. Vi kan dansa vad vi vill hemma. Problemet med det mångkulturella samhället är inte att vi äter för mycket thai-mat. Det är inte det vi är oroliga över, utan det är värderingskonflikterna som oroar oss. Mm. Tack snälla. Tack för att ni kom hit. Tack. Tack så mycket. Stannar ni kvar lite sen om man vill prata mer? Ja. Nu har vi lite slarvigt slängt oss då med det här förortsungdomar. Vad vet vi egentligen om dem? Hur lätt är det att lära sig vad demokrati är? Och nu har det kommit precis ny aktuell forskning om villkoren för unga förortsbor i boken Förortsdrömmar. Och vi ska låta författaren komma upp här. Magnus Dahlstedt, genom en stor applåd. Hej! Hallå! Vad tänker du när du hör Mustafa och Jens? De har fel. Nej, naturligtvis inte. Alltså, det är jätteviktigt. Och vi har olika perspektiv på saker, olika ingångar, och det ska vi ha. För då kan vi skapa någonting och komma framåt. Problemet idag tycker jag är att vi har en enfaldig, mycket enspårig, svart och vit polariserad debatt som inte bjuder in till någonting som för oss framåt, utan det blir pajkastning. Mm. Och det här är ett problem på riktigt, och det gynnar inte en saklig debatt alls. Och det är ett bekymmer, och då behöver vi olika perspektiv för att vi ska kunna få en sansad och saklig debatt. Du är forskare på Linköpings universitet. Berätt om ditt arbete. Så här. Det här är alltså en bok som kom tidigare i år. Jag har skrivit tillsammans med 10 olika kollegor som jag har jobbat med under 20 år.
Förortsdrömmar heter den. Ungdomar utanförskap och viljan till inkludering. Anledningen till att vi skrev den här boken, det var att just att nu är det inte att ett bokslut liksom, men när jag påbörjade mina forskarstudier för 20 år sedan, fattade jag ju liksom som tidsmaskin. Var någonstans? Berätta. Någonstans i Sverige, kan jag inte säga vart. Jag men, tänkte vilken institution var det knuten till? Linköpings universitet, professor i socialt arbete då. Men vid tre olika projekt under de här 20 åren så har jag varit i ett område vi kan kalla det för orten. Och någonstans i den debatt som vi har idag tycker jag, om vi går tillbaka till de här olika tiderna jag har varit i denna samma miljö, att vi kan spåra redan för 20 år sedan den situation vi har idag. Och jag tänker mig att vi måste försöka att sätta ihop olika fragment för att kunna erbjuda någon slags input i en mycket yrvaken diskussion som vi för idag. Det är valrörelse nu. Alla tävlar om att liksom övertrumfa varandra med hårdare tag, repressiva medel, militärer in i orten, svenska värden etc. Men mycket få sakliga forskningsbaserade liksom, inspel i debatten och ja. Vi får försöka jobba med vad vi kan och så. Men kan, det du var exempel på, kan du ge exempel på vad det är som har återkommit? Om vi går till, alltså nu har jag ju förberett att jag skulle säga det här senare. Men alltså, ja, men vi kan göra det om du vill. Vi kan säga som så här. Ett vad vi har sett för någonting nyligen. Jimmy Durmaz. Han är tvungen att liksom bekänna sin svenskhet idag. Landslagsspelaren. Han är bärare av en svensk landslagströja. Han är del av Sverige. Han representerar Sverige lik förbannat på grund av sitt namn, sitt ursprung. Det han representerar är han tvungen, görs tvungen att bekänna sin svenskhet. Varför? Här har vi liksom kärnproblemet. Någonstans, det påminner om samma problem som jag mötte för 20 år sedan och intervjuade jag en politisk flykting som hade kommit till Sverige för sig 10 år tidigare. Och han säger så här, lyssna, jag är född, mina barn är födda i Sverige. Deras enda problem är att de är svarta och att de har föräldrar som är födda i Afrika. Jag blir betraktad och exkluderas som en främling, även om jag ser mig som svensk. Och jag engagerar mig i integrationsfrågor för 20 år sedan då, för mina barns skull. För mig är inte att det är okej att diskrimineras för den jag är. Jag är vuxen. Mina barn som är födda som svenskar kommer aldrig att acceptera det här. För de diskrimineras och ses som andra sortens människor, andra rangens medborgare. De kommer inte att acceptera det här. Hela tiden, och det är liksom kärnfrågan fortfarande, hela tiden invandrare på grund av vår hudfärg. Det här funkar inte. Symptomatiskt, liksom, 15 år senare, på andra sidan torget, vi hade gjort intervjun, det brann bilarna. Mina barn kommer aldrig att acceptera det här. Så, vi vet inte varför bilarna brann, vi vet inte vilka som gjorde det heller. Det här är ett symptom på någonting. Och det här, jag menar, påminner om det här. Varför ska Jimmy Durmaz idag vara tvungen att bekänna sin svenskhet? Varför är de som är födda i Sverige för att de är svarta tvungna att göra anspråk på något de redan är? Något är helt galet här. Vi måste vända på detta. Gör vi det inte, då vill inte jag vara med i alla fall om detta. Och det här handlar om, inte svenska värden, utan det handlar om demokrati och vem kan göra anspråk på att fylla demokratin med innehåll, för att ett problem vi har idag, det vi föreställer oss att demokratin är en slutpunkt som vi har nått i Sverige och den är svensk på något sätt. Men demokratin måste ju alltid vara liksom i rullning och i rörelse. När den inte är det, utan någon har sagt jag stämplar det här som min demokrati, då är demokratin i princip död. Jag ser det här som ett stort problem idag. Och jag håller med föregående talare också. Vi måste ha en öppen och saklig debatt som kan låta demokratin fyllas på ständigt på nytt med nytt innehåll. När den inte är i rörelse, då är den på väg att dö. Inte att den är död, men vi går åt fel håll. Det är ett problem. Du träffar ju unga i orten då, som du kallar det. Hur mår de?
Ja, tack, bra. Ja. Nej, men berätta, vad har du kommit fram till i forskningen? Vad är det? Hur är det med demokratin? Hur är det med de här frågorna? Ja, alltså man kan väl säga, det var titeln på min avhandling då som jag skrev för väldigt, väldigt länge sedan. Den heter Reserverad demokrati då. Och man kan säga fortfarande att symptomen som jag beskrev då, som baseras på material då i begynnelsen för 20 år sedan, är de samma idag också. Vi ser en demokrati som har ojämlika villkor. Det vissa delar av städerna befinner sig i liksom utkanterna. Man kallar dem för parallellsamhällen och utanförskapsområden. Det här är, jag menar, problematiska, semantiska manövrar, men som ger skenet av att det här är liksom områden som inte är inom demokratin. De befinner sig utanför och ska in. Men frågan är, in i vad då? I en demokrati som är liksom på förhand given och den bästa världen? Nej. Men det är en rad olika symptom på exkluderande mekanismer som vi kan se väldigt tydligt och som möter de unga i förorterna runt om orten, liksom andra förorter runt om i landet, som gör livet svårt för dem. Mycket, mycket svårare än om man rör sig bara någon kilometer eller ett par hundra meter tvärs över vägen, där det är separata världar. Och de här skiktningarna i stadslandskapet som vi kan se i Norrköping till exempel, min hemstad, eller Linköping, eller andra delar av Sverige också, de har accelererat under de senaste 20 åren. Vi går åt fel håll snarare än åt rätt håll. En mängd olika mekanismer som är sammankopplade, som har med fattigdom att göra, som har att göra med bostadssegregation, som har att göra med stigmatisering av bostadsområden, har med en urholkning av skolans kompensatoriska uppgift och uppdrag i samhällsbygget, som har att göra med politisk maktutövning och urholkningen av möjligheten att påverka vad som sker. De här sakerna sammantaget bildar en grogrund för det här som vi lite missmiktat pratar om som utanförskap. Det är processer som gör de unga, gör det väldigt svårt för de unga att få en framtidstro och en tillit till det svenska samhället. Vad har ni att ge mig när ni tittar snett på mig? Varför ska jag lägga min röstsedel i valurnan och inte i sopkorgen? Ja, det är en fråga man fan mig måste liksom i alla fall ha ett sakligt svar på, för att om man frågar boende i olika förortsmiljöer så är det en riktig fråga, så att säga. Och vi måste ta den på allvar. Det duger inte att ha liksom en debatt där man pekar ut orten som ett problem i sig självt, när vi måste förstå mekanismerna som ligger bakom problemen. Och där har vi ett annat problem. Ja. Hur kommer vi till rätta med det här utanförskapet då? Det är ju där. Jag är inte politiker. Nej, men alltså, till att börja med så måste vi, jag menar att vi måste ha en saklig debatt där vi har flera olika saker i förgrunden samtidigt. Vi ska inte prata om, okej, det här är rasism, det här får man inte säga. Det handlar bara om värderingar, det handlar bara om strukturell diskriminering. Det här är nonsens. Vi måste ha flera olika spår med i debatten samtidigt. Jag håller med de föregående talarna att omvänd rasism, välviljans rasism och så vidare är ett problem på riktigt. Men ett annat problem som vi också måste våga prata om, som vi nästan inte ens pratar om idag, det är liksom de strukturella ojämlikheterna som sammantaget genom sina olika mekanismer skapar ojämlika levnadsvillkor, som naturligtvis, det är all forskning bevisar det, lägger en grogrund för misstro, alienation, bristande framtidstro och såna här saker som naturligtvis spelar in i vad vi ser, ja, leder till brinnande bilar, stenkastning och andra saker. Har vi inte med dig i beräkningarna när vi diskuterar de här frågorna, då kommer vi inte heller att kunna ta fram åtgärder som kan skapa en demokrati som rymmer så många som möjligt och ger den en social inbäddning som gör att människor faktiskt är del av demokratin. Och jag menar inte att ni har fel, men det här är naturligtvis en oerhört viktig dimension som vi måste ha med i debatten och en politisk debattläge där allt mer har handlat om liksom repressiva medel, hårdare tag, krav på individen. Vad hamnar då det långsiktigt strukturomvandlande
välfärdspolitiska arbetet. Vi måste prata om det och vi måste agera. Vi kan inte göra det, så att säga. Mm. Alldeles strax så måste vi lämna över. Men vi, ja, så, ja, har du mer att tillägga som du vill att vi kommer få fram här innan vi avslutar? Nej, men alltså kärnfrågan igen. Fortfarande, 20 år efter jag pratade med Isak, den politiska flyktingen från Afrika någonstans i Sverige. Problemet är detsamma. Vem kan göra anspråk på att vara svensk? Och vem är tvungen, även om man ser sig själv som svensk, är svensk medborgare formellt sett, är del av demokratin, har inte möjlighet att bli det för att man är den man betecknas som, beskrivs som, med de låga förväntningarna på sig. Alltså det är befängt. Vi kan inte ha det så. Vilka är vi? Vilka är de? Vem kan göra anspråk på detta? Om detta måste vi prata innan det blir för sent. Krafter skramlar här ute som jag absolut inte skulle se som demokratiska, men som håller på att ta över det politiska samtalet. Om detta måste vi göra motstånd som vill fylla demokratin med annat innehåll. Jag hoppas vi gör det. Alldeles strax så ska vi be Ylva Johansson komma upp, men vill du skicka med någonting till henne? Hon är arbetsmarknads- och etableringsminister alltså. Oh, nej, men alltså medskick mer än att vi måste ha flera delar av poletten i den politiska debatten och inte liksom gå strövtåg där vi följer politiska linjer som manar efter tanks i orten, svenska värden och hårdare tag. Mm. Naturligtvis. Även om det görs välfärdspolitiska satsningar också, öppna dem på bordet, prata om dem, därför att vi kan inte ha en sån ett sånt race to the bottom med hårdare repressiva tag. Magnus Dahlstedt, tack snälla för att du kom. Du är kvar också, du finns här med din bok om man vill veta mer om det sen. Ja. Tack snälla. Vi har Ylva Johansson här för Socialdemokraterna, arbetsmarknads- och etableringsminister. Nu ska vi se, du ska få en stol här. Tack. Vad har hänt? Jag har pajat mitt knä. Du har pajat knät. Jag är jävligt trött på att prata om det. Ja, förlåt. Bra att du säger. Hörru, vad säger du om det som har sagts här? Det här är jätteintressant och jätteviktigt, och jag tror det är oerhört viktigt att komma ihåg att det är två perspektiv som inte står i motsatsställning till varandra. Därför att det ena perspektivet här är att vi har ett oerhört stort problem med vad som har varit växande klyftor mellan människor. Alltså att, och vi också ser bostadsområden där ohälsa, där liksom dåliga skolresultat faktiskt har fått bita sig fast utan att man har tagit itu med det på allvar. Det är ett jätteproblem. Men det står inte i motsatsställning att vi mycket tydligare måste stå upp för de grundläggande regler och lagar som gäller i Sverige och de grundläggande värden som de är baserade på och formade utifrån. Jag ser faktiskt ingen motsättning däremellan. Nej. Det första medskicket du fick var, vad gör vi med de som inte vill integreras? Vad gör man idag? Hur tänker ni där? Är det ett problem? Ja, det skulle jag säga att det är. Och det är en väldigt så här svår fråga som jag får där. Därför att någonstans är det att integration är ju en tvåvägsprocess, faktiskt. Mm. Man kan liksom inte tvinga någon till integration om man inte själv är delaktig i det. Däremot kan man tvinga, och det bör man göra, att man måste följa alla lagar och regler som gäller i Sverige. Och man kan ändå påverka möjligheten att vilja integreras. Och där tror jag det finns en poäng i detta. För att det jag möter ute i orten med unga människor, det är ju en slags taggarna utåt. Ja? Att man känner att, och den är ju delvis berättigad, en slags känsla av att det här svenska samhället verkar inte vilja ha mig eller värdera mig lika mycket som andra. Mm. Och då är det inte så konstigt att man får taggarna utåt. Det är ganska mänskligt att man reagerar så.
Och den frågan kan man ju påverka, nämligen. För det handlar om att man satsar på skolorna, att satsa på bostadsområden, att också göra någonting åt EBO-problemet som faktiskt förvärrar det hela. Att satsa på arbetsmarknadspolitiken och jobben och så. Va? Och där ser vi ju nu att det faktiskt går i rätt riktning. I de utsatta stadsdelarna, som det brukar heta, så har ju sysselsättningen ökat ganska dramatiskt de senaste åren. Faktiskt, och bidragsberoende minskat. Så utvecklingen går i rätt riktning. Så det kan man påverka. Men det är också viktigt att vi liksom utmanar lite grann där värdering och säga att ja, även om det delvis är berättigat att ha taggarna utåt, så se upp, det kan bli en självuppfyllande profetia. Det gäller liksom att du kan inte stanna där, för att man kan få berättigat arg på saker och ting, men om man liksom inte tar sig ur det läget, så kommer man ju själv gräva sin egen grop. Och den kan leda vidare till radikalisering och extrema värderingar, och ytterst också resa iväg och begå brott, allvarliga brott, eller bli moralpolis i sitt eget bostadsområde. Så att det gäller ju liksom att utmana där i den delen. Och det tycker jag är rätt, för ibland så kan man ju också möta här att det blir som att man inte tar på allvar att du också har ett eget ansvar. Även om samhället rymmer orättvisor, och även om du drabbas av rasism, och även om ditt bostadsområde har blivit sämre behandlat än andra bostadsområden, så har du ändå ett eget ansvar för din egen situation. Och det här tycker jag liknar lite grann diskussionen om att man inte gör människor till offer heller. Erkänna förstås att det finns olika förutsättningar, men också du är också subjekt i ditt eget liv och i vårt gemensamma liv faktiskt. Va? Du har ju själv en möjlighet att påverka. Och där tycker jag, att Mustafa och Dan, nej, Jan, förlåt mig, Jens, ursäkta mig. Men det har en poäng, det här att man får, det kan ibland finnas slags välviljans rasism i detta, att eftersom det finns rasism, eftersom det finns stora klyftor, så fråntar man människor möjligheten och ansvaret att vara subjekt i sitt eget liv. Att både ta ansvar för sina egna handlingar, men också att ha förväntan om att du kan vara med och förändra inte bara ditt liv, utan också vårt gemensamma liv och vårt gemensamma område. Hur kommunicerar man det? Tycker du att jag gör det dåligt? Eller? Nej, absolut inte. Jag tänker, hur kommunicerar man de här rättigheterna och skyldigheterna för en nyanländ? Att du är del av, men du har ett ansvar. För en nyanländ så finns det lättare att göra system av det, kan man säga. Och det jobbar vi med nu. Bara för att göra lite längre svar på den frågan. Så när jag fick det ansvaret för 4 år sedan att ta hand om etableringen av nyanlända i Sverige, och framförallt in på arbetsmarknaden, så tänkte jag så här: vi har tagit emot massor med både flyktingar och andra invandrare under många års tid i Sverige. 20% av vår arbetskraft är utrikesfödd. Det är liksom, det har ändå funkat hyggligt, va? Hur går det till, tänkte jag. Jag måste lära mig det. Och då förväntar man sig liksom att man ska, ni vet, in Sweden we have a system, liksom. Det finns något sätt som det här brukar gå till på. Och det som slog mig var hur mycket, när vi tar emot nya människor i Sverige, som är ad hoc-lösningar, eldsjälar, projekt, tillfälligheter. Och så lite som är systematik i att göra människor får en chans att komma in i samhället på ett vettigt sätt. Och den utmaning vi just nu har haft och har är ju att samtidigt som väldigt många nya människor har kommit på väldigt kort tid, så ska vi också bygga de här liksom systemen. Och ett sånt är att bygga om mottagandet av asylsökande. Där finns förslag nu att man ska ha mottagande center där alla måste vara i början, både för att snabbare komma igång med asylprocessen, och att man också ska kunna ha grundläggande information, hälsoundersökningar, validera barnens kunskaper innan de ska börja skolan och mycket annat. Det tror jag är helt rätt sätt att göra. Jag håller nu på att göra om samhällsorienteringen som alla vuxna får och måste gå när man kommer ny i Sverige. Där det har visat sig att vi har faktiskt lagt alltså för mycket energi på
allemansrätten, om man ska säga så. Hur länge får man tälta på någons mark innan man ber om lov, och vilka form av kvistar får man bryta och annat. Det är förstås viktigt, men för många som är nya i Sverige så är det helt andra frågor man är helt upptagen av. Liksom, hur funkar det här egentligen? Som vi hörde här Mustafa säga, att, vad innebär det här då med jämställdhet på riktigt? Och hur gör ni egentligen när ni uppfostrar era barn? Hur kan det här fungera, och hur blir det liksom, hur kan ungarna vara trygga om både mamma och pappa jobbar, och liksom hur hänger det här ihop? Och därför måste vi få ett helt annat utrymme för de värderingar och normer. Och om jag följer utvikningen här, så tycker jag att det här är viktigt att komma ihåg. Jag undviker begreppet svenska värderingar, för det är lite knepigt tycker jag att säga vad är det. Men jag skulle säga att de värderingar som ligger till grund för hur vi väljer att organisera samhället, de behöver man förstå. Och det är inte ett krav på att man ska dela värderingar, men det blir lättare att leva i Sverige om man förstår dem och hoppningsvis kan acceptera dem. Mm. Och lagar och regler måste man ju följa. Det finns ju liksom inget undantag. Men det blir också lättare att leva i Sverige om man också följer det sätt som vi väljer att organisera samhället. Och det tycker jag är viktigt. För sen hur man klär sig, eller vilken religion man tillber, eller vad man äter, eller liksom vilka hattar man har på sig, med till kräftor och sånt. Va? Det är liksom inte någonting som är värderingar i hur vi väljer att organisera samhället. Utan det kan vara värderingar som styr hur någon väljer att organisera sitt eget liv. Det är en annan sak. Men det som är hur vi organiserar samhället och som påverkar spelet oss emellan. Och även då mellan föräldrar och barn. Mellan andra inom släkten, att man faktiskt har den starka individuella rätten, och den är ju lagstadgad, och det är viktigt att också, det måste man följa, men det blir lättare att följa om man får en chans att förstå vilka värderingar som ligger bakom. Och det materialet håller ni på med nu, ett uppdrag till Länsstyrelsen i Jönköpings län att se över nationellt framtagna utbildningsmaterialet. När är det klart? Jag har fått det redan, det är klart. Vi har fått förslaget från Länsstyrelsen, och de föreslår att man ska göra om undervisningsmaterialet. De föreslår också att man borde utöka tiden för samhällsorienteringen, och de föreslår att man ska kvalitetssäkra, kan man säga, de som håller i samhällsorienteringen. Jag tycker alla de förslagen är bra, så det håller vi på och jobbar på och tittar på. Sen har vi ju alla som är yngre som kommer. Då är man ju i skolan, och där har ju skolan en jätteviktig del. Där är det ju skolan som står för den här informationen. Och där tror jag också att det finns mer att göra. Mm. Tittar du till publiken? Har vi några frågor, kommentarer? Här har vi en. Fairuz, du vill inte säga något sen? Sen, ja, tänk lite. Ja. Anita heter jag. Jag tänkte bara höra med dig, Ylva. Hur ser du på att idrottsrörelsen har en stor uppgift i just den här stora frågan också? Jag vet ju att man gör väldigt mycket redan nu, men vad ser du framöver att man kan bidra ändå mer med? Idrottsrörelsen. Alltså, idrottsrörelsen gör enormt mycket, och även andra delar av hela föreningslivet i Sverige gör enormt mycket och kan göra ännu mer, och är en av de absolut viktigaste pusselbitarna för ett samhälle som håller ihop. Min egen erfarenhet, jag är ju fotbollsengagerad och fotbollsman, har varit på uppdrag i fotbollen, är i alla fall min erfarenhet är att inom fotbollen har det funnits mycket större utrymme och engagemang i att diskutera värderingar än vad det faktiskt fanns i skolan. Så jag tror alltså det går inte att överskatta vad man kan göra, och också vad man redan idag gör. Så det är en av de viktigaste partnerna, och jag träffar ju också ideella sektorn regelbundet, och vi har de här diskussionerna. Det är en väldigt viktig pusselbit. Jag tror inte det går att bygga ett inkluderande svenskt samhälle utan att ta med hela frivilligrörelsen och föreningslivet. Och det är många som vittnar om också att det som händer när man blir... För det är ganska lätt att bli delaktig. Ja. Ens unge börjar spela fotboll, och plötsligt är man en fotbollsförälder bland andra fotbollsföräldrar. Inkluderad på ett sätt som man kanske inte har varit innan i det, eller upplevt sig vara i det svenska samhället. Och det är en bra grund för att kunna också komma vidare i den här
öppna det här taggarna utåt tänkandet. För att det är ändå viktigt att komma ihåg, alltså vi, just nu så är det så här att vi har en vice talman. Vi har ett parti som liksom mäter 20% i opinionsundersökningarna, som liksom som driver en exkluderande svenskhet som är helt absurd och livsfarlig. Så det är inte så konstigt att man är arg och rädd när man tillhör en grupp som blir exkluderad av en stark politisk kraft i samhället. Så det måste man ju förstå. Men det leder inte vidare att bara stanna där. Utan man måste också vara subjekt i vad man kan göra. Och också till den här frågan om anpassning. Tycker jag. Alltså, i en demokrati är det ju så att ingen vet hur samhället ser ut imorgon. Eftersom det formar vi tillsammans. Och det, samhället förändras ju, och det måste göra det, och det gör det alltid. Och hela poängen är ju att alla som kommer till Sverige måste bli fullt delaktiga i samhället och demokratin. Och därmed också förstås vara delaktiga i att forma det som är framtiden. Så det är ju liksom, och någonstans är synen på samhället, förlåt att jag blir långa, men synen på samhället är ju så att jag är så rädd för när samhället blir liksom någonting man ska skydda sig emot. Som att samhället är någonting, alltså samhället är ju någonting vi formar gemensamt. Det är ju vårt. Det är inte någon annans. Och när man kommer i en situation där samhället är någon annans som man liksom som är farligt på något sätt. Då blir det väldigt farligt helt enkelt, tror jag. Fairuz, du kom till Sverige för några år sedan från Jordanien och gick igenom den här etableringsprocessen och så. Men du har en kommentar. Ja. Yeah, I'll speak in English if this is okay. It's okay. Yeah, so I work with the integration in business and culture, and I always saw that I was surprised by how unupdated our policymakers. Their knowledge of this newcomers is so old. Their knowledge about their views and what's happening actually in their natural environment, I mean, in the Middle East, for example. So my question is twofold. Do you think that the policymakers and politicians have an updated knowledge about this new audience? And another, the other part is that how do you think it's a two-way communication channel? Because I'm always surprised that the newcomers are not part of the discussion of the policy. Like, okay, how do we want to understand democracy if we come from countries where our regimes are undemocratic, but we are not involved even in designing or in saying, how do we want to be involved in this? How do we want our children to learn about this? So are you happy with the communication? Is it a one way or two way? And the other thing is that, do you think that you have, as policy makers and as politicians, you have an updated knowledge of this audience? Thank you. Svåra frågor. Answer in English or Swedish? Hon förstår svenska, så ta på svenska om det känns bekant. Man kan, både ja och nej. Det är klart att det vore övermaga att säga att jag tycker alla politiker har tillräcklig kunskap. Alltså, vem kan säga det? Så det kan man inte säga, utan det finns alltid väldigt mycket mer att lära. Men jag vill ändå försvara lite grann, därför att jag tycker, när jag är ute och besöker socialdemokratiska föreningar i orten, så är de verkligen delaktiga och består av de människor som bor där och delar och kan och hela sin miljö och sina människor. Så att ett politiskt parti finns ju, i alla fall i Sverige. Vi har ju så, mitt parti är ett folkrörelseparti. Vi finns överallt. Och överallt där vi finns så är det ju de människorna som bor där och som är aktiva, som är del i partiet. Och som också nominerar folk som sitter till exempel i stadsdelsnämnden. Jag bor i Stockholm, till exempel ute på Järva. Jag är uppvuxen i Botkyrka. Jag tycker också att man där så är delaktig. Så att jag tycker att folkrörelsedelen av svenska partier finns faktiskt där människor finns. Och är inte ett urval av några andra. Utan är på samma sätt, alltså det består av de personer som bor där och som har de erfarenheterna. Så det tycker jag. Sen kan man ju tycka att man lyssnar på den nationella politiska debatten så är den ju ganska platt.
många gånger. Det tycker man inte minst när man själv deltar i den, att man, det finns väldigt lite utrymme för nyanser eller djupare förståelse. Vilket inte alltid beror på att man inte har den förståelsen, utan ibland finns det faktiskt inte utrymme tyvärr i debatten, särskilt inte om den är typ tv-sänd. Förstår ni? Alltså, det är ganska hårt styrt av vad är så att säga konflikten som man vill debattera. Och själva logiken i den politiska debatten, i alla fall på nationell nivå, är ju att fokusera på konflikt. Det är bara det som är intressant. Att fokusera på till exempel hur det är eller om vilken bild man har är mycket mindre intressant just i politiken. Sista tyvärr, frågan bara det... till dig, Ylva. Ja, men det var, jag tycker du fick ett svar där. Lite kort bara. Du fick medskick också. Vi måste ha flera delar i debatten. Du var inne på det här också. Hur får vi upp fler delar i debatten? Och vad kan du göra? Ja... Det är precis det, jag håller helt med om det, och vi behöver både och. Någon kanske har sett att mitt parti i alla fall försöker precis gå till val på det, både och. Både fler poliser och fler lärare. Både stränga straff och bättre möjligheter. Alltså jag tror verkligen att man behöver båda delarna. Det är inte antingen eller. Jag skulle vilja säga att det är krav och möjligheter. Jag tycker det är rätt att ställa krav. Jag tycker det är rätt att ha höga förväntningar. Jag tycker det är rätt att liksom betona att du är ansvarig för dina gärningar och för ditt liv. Men det måste också finnas goda möjligheter. Och de möjligheterna måste vara kompensatoriska. Så att man har mer resurser i skolor där många barn har stora utmaningar. Att man satsar mer på arbetsmarknadspolitiken och jobbsatsningar i stadsdelar och till grupper som har svårare att komma in på arbetsmarknaden. Att man satsar mer på sjukvården och hälsovården i områden där många har dålig hälsa eller risk för dålig hälsa. Att man gör särskilda satsningar på att renovera bostadsområden som är nedgångna eller riskerar bli så att säga grogrund för kriminalitet på gatorna. Alltså förstår ni? Så att möjligheten är viktiga. Annars blir det liksom enbent om man bara ställer krav. Men det blir också fel att inte ställa krav, vill jag säga. För att jag tycker att båda de behövs. Ja. Ylva Johansson, tack snälla för att du kom hit. En stor applåd. Vi ska som slut på det här seminariet vända oss lokalt, titta på hur det ser ut i regionen i Östergötland och i Linköpings kommun framförallt. Sara Skyttedal, KD, kommunalråd och vice ordförande i omsorgsnämnden i Linköpings kommun. Kajsa Karro, Socialdemokraterna, regionråd, ordförande i hälso- och sjukvårdsnämnden, Region Östergötland. Nu har ni fått lyssna på en timmes kommentarer och synpunkter och kanske inte jätteolika vinklar, det kan jag inte säga. Men Sara, du får börja. Dina tankar? Nej, men jag tror att... Den är på. Är den på? Grymt. Nej, men vi måste skapa möjligheter för att liksom stoppa de parallellsamhällen som är på väg att byggas upp. Och se till att människor liksom får förutsättningar att leva liksom med oss och inte bredvid oss. För det är ändå så att vi har en ökad... segregation i samhället. I Skäggetorp, som är det största utanförskapsområdet i Linköping, gränsskolan, så har 98% av eleverna ett annat modersmål än svenska. Så liksom, vi finns inte där. De flesta av oss skulle aldrig i sitt liv kunna tänka sig flytta dit även om vi blev arbetslösa. Och ärligt talat, de här 2% då som inte är har ett annat modersmål än svenska. Jag vet inte ifall deras familjesituation är sån att de har de bästa kanalerna in i samhället för att bli integrerade heller. Så vi är inte där och de är inte här i Almedalen. Jag tror inte heller de är på Järbaveckan särskilt mycket heller. Och vi måste ställa krav både på att stoppa liksom det liksom ekonomiska utanförskapet men också det sociala och kulturella. Och då tror jag att det är jätteviktigt, framförallt det som Mustafa och Jens var inne på, att vi måste konkretisera värderingsdiskussionen, för att annars blir det ett helt omöjligt uppdrag om det bara handlar om vackra ord, utan det måste vara konkret. Så där finns det jättebra exempel, till exempel från Tyskland, där man har ett princip om light-kultur. Alltså det finns en kärna i svensk kultur som man måste kunna ställa krav på att man omfamnar, som utgår från de krav som vi har i grundlagen. Och den ska vara lika för alla. Liksom. Och då måste man våga konkretisera. Min första fråga som engagerar mig för politiskt, jag kommer från miljonprogramsområde Brambergen, som man inte borde lagt några pengar på att renovera, utan egentligen sprängt, tyckte jag när jag var 16. Börjar tycka det allt mer igen, även om jag har bostadsbrist, var att jag tyckte att man skulle känna sig trygg. Och jag tror att där
Det gjorde inte jag, utan man fick besked från politiker i kommunen att man skulle bygga nya fritidsgårdar när det var liksom området jag främst undvek. Jag ville kunna liksom gå hem om kvällen och kunna känna att jag inte behövde ta omvägar kring centrum. Och jag tror att vi behöver fundera kring våra prioriteringar och som kommunpolitiker också. Mm. Kajsa? Ja, jag började engagera mig i SSU när jag var 13 år. Och under den här perioden så blev en av mina närmaste kompisar en tjej som också gick med i SSU. Men som var uppväxt i Hageby, Norrköping. Och jag uppväxt en kvart därifrån. Och våra förutsättningar i livet har ju sett totalt olika ut. Och jag tänkte att jag skulle knyta an lite till det som du var inne på just med jämlikhet, som är ett oerhört centralt begrepp för mig. Och jag som också har ett regionperspektiv och jobbar med hälsofrågor där jämlik hälsa är oerhört viktigt. Där vi också ser att den här tilliten blir mycket, mycket mindre till samhället, till våra gemensamma lösningar, när vi också har en växande ojämlikhet i samhället. Och där blir ju också det som flera har varit inne på och pratat om, det här med demokrati, också en oerhört viktig del i det arbetet. Och där har ju regionen ett jättestort arbete i att precis göra som Ylva också var inne på, prata på att också faktiskt lokalisera de resurser där vi ser att vi också behöver fokusera mest. I Östergötland har vi till exempel fokuserat mer på de vårdcentraler som finns i Skäggetorp, som finns i Hageby, för att vi ser att vi också behöver jobba och dra våra strå till stacken för att vi får en mer jämlik hälsa i samhället, för att vi också då ska kunna bidra till att vi får den här ökade tilliten, men också att vi jobbar med demokratiperspektivet som också lyftes av tidigare talare. Mm. Vi har inte jättemycket tid, men jag skulle vilja veta, hur jobbar ni med integrationsfrågan i regionen och Linköpings kommun? Vad görs nu? Vad borde göras? Dels så jobbar vi utifrån det här med jämlik hälsa, att vi också fokuserar på olika områden. Men om man också ska ta ett konkret exempel på hur vi har jobbat med integration, så har ju vi, precis som alla andra regioner, en stor utmaning i att vi behöver mer personal inom regionen. Och vi vet också att många nyanlända som har kommit till Sverige är medicinskt utbildade. Så det vi har gjort under den här mandatperioden konkret är just att vi har ett språkutbildningsprogram, eller ett språksnabbspår, där nyanlända medicinskt utbildade kan gå tillsammans med Linköpings universitet, där man då får en fadder i språket, man får göra studiebesök och man får också praktik. Det är ett sätt för Region Östergötland att bidra till att korta tiden och att få fler i arbete snabbare. Mm. Det är såklart väldigt många olika typer av projekt och sådär, men någonting som jag tycker, för att bli lite hands-on, ofta så handlar det om att fundera kring hur man utformar olika bostadsområden. Ofta så handlar det om de forna miljonprogrammen som ser ut på ett visst sätt och som inte är planerade för samhällsgemenskap. Och liksom, det ser helt enkelt inte bra ut. Och där tror jag att många kommuner, även Linköping, gör en del för att få in, alltså framförallt, alltså mindre typer av bostäder, så det är inte bara flerfamiljshus i de här områdena, utan liksom få en blandad bebyggelse. Men ibland så funderar jag på om det inte bara hade varit bättre. De här områdena har vi renoverat om och om igen. De är ofta byggda med väldigt låg kvalitet. Vi har pumpat in miljarder med belopp. Jag kommer från Haninge kommun, där man la, det var den stora farmaterskandalen på början av 90-talet. Man skulle lägga 100 miljoner på att rusta upp med miljonprogramsområde. Det slutade med att kosta 3 miljarder och satte kommunen i praktiken i kommunal konkurs. Vi var tvungna att bilas ut av staten. Man hade kunnat bygga flera tusen nya liksom småhus där människor hade kunnat bo trivsamt. För att det här är områden som inte är planerade på ett bra sätt. Och ibland så undrar jag, vi borde bara varit ärliga från första början och säga att det här är inte bra bebyggelse. Låt oss bygga bra där människor vill bo och flytta till. För jag tror inte det kommer lösa sig genom att vi kan, liksom, vi rustar upp så kommer liksom jag eller Kajsa vill flytta till de här områdena. Vi kommer inte göra det. Mm. Det är det ärliga. Det är ingen som vill bo där. Mm. Så fort man får ett jobb så flyttar man därifrån, oavsett om man kommer från Sverige eller inte. Mm. Och då måste kommunpolitiker ta ett ansvar för att antingen göra någonting man kan för att få det här att vara trivsamt på riktigt, eller bara clean the slate. För att knyta an till rubriken då på det här seminariet, vad är demokrati för någon som aldrig upplevt det? Om vi ska försöka svara på som slutfråga, hur ska vi lära ut, hur ska vi berätta, vad är demokrati? Jag tror att det finns då vissa saker vi ska kräva att man står upp för
yttrandefrihet med allt vad det innebär, att man får uttrycka obekväma åsikter i Sverige, för pressfrihet, för jämställdhet mellan män och kvinnor, och ställa krav på det. Och sen tror jag att vi behöver också vara tydliga med att det finns också sociala koder som vi inte kan kräva, men som vi kan vara tydliga med kommer underlätta om du ska liksom lyckas vara framgångsrik i Sverige. Och också våga konkretisera det. Och alla brukar prata om att stå i kö, det är en sak. Men typ att i det offentliga rummet så beter man sig lite reserverat och artigt. Men liksom, det gör det lättare liksom att så här, bli en del. Och det finns massa sådana saker där man ibland gör människor en otjänst genom att tycka att det är fånigt att liksom prata om att det finns sociala koder som dominerar liksom, dels i väst men också i Sverige, som är ganska specifikt. Och liksom säga att det här gör det lättare, du får vara den du är, gör din grej, men det liksom kanske blir lite enklare om man gör så här. Men jag tänker att det handlar både om rättigheter, men att det också handlar om skyldigheter. Och att samhället måste vara den bron däremellan som också gör insatser där vi ser att det behövs mer, där vi behöver punktmarkera. Men att det också handlar om att man ska få de rättigheter som man har när man är i Sverige. Men att man också ska ha skyldigheter att bidra, att jobba. Men att samhället då ska vara den viktiga delen som också hjälper till i integreringsprocessen med de möjligheter som vi också har. Sara Skyttedal, Kajsa Karo, tack för att ni kom hit. En stor applåd. Tack så mycket publiken. Jag är ledsen att vi drog över tiden lite grann, men vi började lite sent. Nästa seminarium här hos East Sweden. Så vänder näthandeln upp och ner på traditionella branscher. Vi börjar klockan 10:40. Välkomna tillbaka då.